Jag skulle vilja kunna skriva dikter, lika enkla, klara och rena som den sydkoreanske poeten Ko Uns. Hur gör människan? Hur vågar han? Hade jag känt någon med sex fingrar eller varit bekant med risfältens väsen eller kunnat spela instrumentet komungo, kanske det kunnat hjälpa mig på traven. Men jag känner ändå en granne med tummen mitt i handen. Jag är också bekant med Lärjedalens väsen. Jag hör också ofta det högfrekventa gnisslet när sexans spårvagn tar kurvan vid ändhållplatsen. För att återigen, outtröttlig som Sisyfos, rikta nosen mot länsmansgården. Det är nog där jag får börja.